Du duschar, Lorian. Ja. Är du härlig? Ja. Ja, är du så härlig? Det låter. Är du så gott att duscha, Lorian? Ja. Åh, så duktig du är. Nu är det så skönt att duscha. Ja. Ja, det är så gott att duscha. Ja. Det kan jag duscha med. Vi ser då. Hej Kaja, vill du också duscha? Åh, titta. Åh, vilken kille. Men Lorian, du kan inte duscha när du sitter på handen. Ha? Nej, du får sätta dig där. Där får du sitta om du ska duscha. Så. Ja. Jag duschar då. Duktig Kaja, det är så skönt. Hur är det Lorian? Ja. Du duschar mera? Oj.